har en liten extra bonus för er här. Och det är för att jag spelar in det här så firar Star Stable sitt 10-årsjubileum. Det är ett firande som pågår en hel månad. Och under firandet kan man hämta upp en gratis häst. Och jag var lite osäker på om Cassie skulle ha den eller inte. För att jag har hämtat upp den på mitt vanliga konto Esme. Och så tänkte jag, vill Cassie ha den eller inte? Men på mina livestreams så har väldigt många av er sagt att ja, vi vill att Cassie ska ha hästen. Så, vi är här vid Star Stables födelsedagsevent, party, place. Jag vet inte ens vad man ska kalla det för. Och vi ska prata med Gary Goldtooth som vanligtvis säljer magiska hästar. För att han har tagit med sig den här jättevackra hästen. Och just denna häst är den vi kommer få gratis. Den är en själaspringare. På engelska heter det Soulsteed. Och är baserad på den jurvikiska urhästen. De kostar vanligtvis 975 starcoins, så jag för mig. Och finns i Veildale och Wildwoods, är jag rätt säker på. Så grejen med hästen är att den har en speciell egen animation och en extra gångart. Så att det finns verkligen allt i ett på hästen och den har väldigt många olika manstilar. Exakt hur många kommer jag inte på just nu. Jag har fått för mig att det är sammanlagt 8 stilar, men jag kan absolut ha fel där. Så vi får räkna dem och titta på det. Jag har redan lagt ut en video där Esme skaffar hästen, mitt andra konto. Men bara så att det är dokumenterat, här är då Cassie skaffar hästen också. Så hon pratar med Gary. Som har fått berätta att det är 10 år sedan som Månadsalet öppnade sina grindar för hästälskare från hela världen. Just för att starten blev fyra 10 år och det är månaden man kommer till först. Och då så visar han upp den här fina hästen och berättar att den kan flytta hem till mig ifall jag vill. Så här får jag nu direkt välja namn på hästen och sen flyttar den hem till mig helt utan kostnad. Och vad vill man döpa den till? Jag har inget jättebra namn på lager, så vi döper den till samma sak som den hette hos Esme. Känns det rimligt då? Ungefär som Sparkle heter samma sak på båda mina konton. Och så får det vara samma sak här för den här gången. Så vi väljer namnet Tiger. Klicka på okej. Och Tiger flyttar hem till mitt stall. Så dags för mig att ta mig hem och ta mig en titt på min nya häst. Så först ska vi bara snabbt... Jag tror vi får snacka med Gary, kanske inte. Nej, vi är klara med Gary. Så vi åker hem. Hästen är i mitt stall, så jag åker hem så snabbt som jag kan för att titta på mitt nya djur. Och jättekul också att börja fylla upp stallet. Vi kommer köpa fler hästar. Och jag har bestämt mig för att det kommer vara ni som är kanalmedlemmar som får första tjing på att bestämma vilka hästar vi skaffar oss. Så att ni får någonting lite extra att göra. Så ni som är kanalmedlemmar på nivåerna druid och ödesryttare har en chans att vara med och bestämma vilka hästar vi skaffar till Cassis konto. Så här borta har vi hästen. Vi ska snabbt hoppa av Lucy och plocka på oss utrustningen. Jag har hämtat upp lite saker i bonusbutiken. För jag tänkte att det är bra saker att ha hemma. Så Lucy får flytta hem i sin box. Jag tänker att vi ska utvidga stallet lite grann så det blir lite större den dagen som vi har fullt med hästar här inne. Men det kommer att dröja lite grann. Jag tror inte att vi har för mycket hästar på en gång. Så här är då Tiger, vår nya häst. Och vi sätter förstås på all utrustning som passar jättebra på den här snyggingen. Och vi ska gå och ta oss en titt på vilka manstilar vi kan ha. Och sen snabb titt på gångarterna utan att utvärdera dem för mycket, för att ni har troligtvis redan sett dem. Jag skulle vara förvånad ifall ni inte redan själva har hämtat upp den här hästen eftersom den är gratis. Men ifall någon nu tittar långt efteråt, efter att det här firandet är över, så kan det vara kul att titta lite grann på hästen. Så vi knattar bara snabbt iväg hit för att titta snabbt som attan på allting. Så hästen har förstås skritt. Den kan trava i en väldigt luftig trav. För sin tyngd särskilt. Kort galopp. En snabbare galopp. Och sitt fyrsprång. Som förstås är den snabbaste gångarten. Utöver det så har vi gångarten att från skritt kan jag hålla in skift och trycka på W. Eller fyrhjenten. Så håll in skift och driv hästen framåt. Så kommer den gå in i den här gångarten. Som är en slags liten hoppande sak som man ofta tror jag såg på krigsfält för väldigt många hundra år sedan. Det var ju därför man har de här skolorna ovan mark som man idag ser på Spanska ridskolan. För att använda sig krigsfält förr i världen. Just för de här väldigt aggressiva sparkarna var en del av att försöka ta död på sin fiende. Om vi stannar och trycker på mellanslag kommer hästen lägga sig ner. Och det är hästens egen speciella rörelse som jag tycker är superfin.
otroligt gullig. Jättekul att ta bilder på ifall man tycker om sånt. Jag personligen älskar att fota det här spelet, som ni kanske vet på min Instagram. Så det var en snabb genomgång av hästen. Och ifall ni vill se mer så är det bra att titta på den video som jag postade om det här någon vecka innan den här videon kom ut. Så, då går vi och tittar på manstilar. För jag funderade grann på, jag vet inte vilken manstil vi ska ha på hästen. Så ni får jättegärna säga i kommentarerna vad ni tycker. Vi ska titta på allihopa så att ni får en chans att se vad ni tycker bäst om. Och nyckel åt fel håll. Tänkte att det var där hästhårsarissen var, men hon står här. Jag har inte riktigt lärt mig än, för att den här gården är ju väldigt ny. Så här har vi originalmanen. Jag tycker den här är jättesnygg på den hästen och jag kan precis tänka mig att ta kvar den. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 manstilar, allt som allt. Det är bra. Och att byta manstil, återigen, kostar 19 starcoins. Bra att veta. Var är min hund där uppe? Ja. Det är originalmanstilen. Jag tycker den är jättefin, den är väldigt välanimerad. Jag tycker om att det inte är några så här splits i meshen. Jag gillar att det är en, en enda hel mesh. Vilket gör att det inte blir några konstiga glapp i den. Jag uppskattar det. Jag tycker jag föredrar sånt över meshar som liksom är splittade. Så man ser att det kan vara glapp i dem. Jag tycker det här personligen är bättre. Så jag förstår att andra kanske inte gillar det, men det är min personliga åsikt. Jag har den här manstilen som är en gammal legacy-stil, kallar vi det för. Jag tycker kanske inte att den är fantastisk på den här hästen. Beroende på att jag tycker inte att den är fantastisk på någon häst. Knopparna tycker jag är fin på den här hästen. Jag tycker dock inte om svansen. Jag tycker inte om knoppsvansen på de flesta hästarna. Tack och lov har vi börjat ändra på det på nyare hästar. Att de får en unik svans och den knoppade manstilen. Och jag tycker att det är mycket snyggare. För just den här svansen gillar jag inte. Den här manen, också en som vi kallar legacy manstil. Som är original på starthästarna. Den här lite längre. Som har väldigt mycket vitt i sig. Också tycker, jag tycker inte att det ser fantastiskt ut på just den här hästen. Men däremot har vi de här unika stilarna för just den här hästen. Så vi har den här unika stilen. Vi har den här unika stilen med en trollsvans. Vi måste nästan vända oss om vi tittar på den. Där har vi den. Ser ni den här fantastiska svansen? Vilket jag tycker är så coolt. Så det här är en contender, som ni vet. Ifall ni är intresserade av den här. Vi kallar den för trollsvansen. Eller ja, trollmanen. Någonting sånt där. Jag har den här otroliga lejonmanen. Jag älskar den här så mycket. Jag skulle kunna ha den här på alla mina urhästar. Jag tycker det är så fantastiskt coolt. Kanske inte min favorit på just den här hästen. Jag tycker att de andra manstilarna kanske passar lite bättre. Men ser fortfarande jättekult ut. Och sen har vi den här som jag valt att ha på hästen på mitt andra konto. Som jag också tycker är jättekul. Lite, ja men, stubbmad typ. Med en snygg svans. Fräscht och trevligt. Så jag är öppen för allt. Helst inte de här fyra kanske. Men berätta för mig vilken man ni tycker att vi ska ha på hästen. Och så ser vi till att byta. Så just nu kommer hästen få kvar den här långa manen. Vilket känns okej för mig just nu. Och berätta en kommentar vilken manstil ni tycker att hästen ska ha. Och så kan vi till att byta ifall vi behöver byta. Eller så låter vi bara kvar så här som det är. Så nu har Cassian till häst i sitt stall. Vilket blir väldigt trevligt så att vi kan varva lite mer då vi är ute på äventyr. Det är ju inte direkt en unik häst i och med att typ alla som varit online den senaste veckan har skaffat den. Den är ju gratis, så ska man inte ha den. Den är otroligt gullig, med runor i ansiktet och allting. Men nu har vi 3 hästar. Och det är fler än 2, så det är positivt. Och det ska bli väldigt kul att vi är på äventyr på den här snyggingen. Det här innebär dock att vi ändå kommer skaffa jorvikisk urhäst senare. Det här är en själaspringare. Så att det är inte, det tar liksom inte över platsen för en jorvikisk urhäst för min del. Så vi kommer skaffa oss en urhäst senare. Men det kommer att dröja en annan gång. Så, ja. Vad som ni vet, det här är inte den enda urhästen vi kommer skaffa oss bara för att råkar ha samma typ av kroppsmodell. Så, det här var allt för den här gången. Vi har skaffat oss en till häst. Och förhoppningsvis så ses vi